Hej! Mitt namn är Patrik Bardell Eriksson. Jag är dansare på Skånes dansteater. Och jag är med i Remind Me I'm Not Dead, koreograferad av Marie Carrasco. Marie hon jobbar med att ge oss olika dance tasks. Dance task det är uppgifter som hon ger till oss så vi kan kreera våra egna rörelser och så att vi kommer in i den rätta känslan. Så nu tänkte jag visa er första dansövningen. Jag kommer sätta på musik och då vill jag att ni ska groova. Ni ska hitta er personliga groove till musiken. I takt med musiken. Så ni får välja antingen så dansar ni i takt med musiken eller inte i takt med musiken. Vilket ibland kan vara lite svårt. Därför man känner den här takten och man vill dansa. Men försök och sträva att inte dansa i takt med musiken. Sen vill jag också att ni ska tänka att ni ska ha motstånd i rörelsen. Lite som att ni är i vatten. Så försök hitta er personliga stil, er personliga groove i takt med musiken eller inte i takt med musiken. Samtidigt som ni dansar i vatten. Då kör vi. Då dansar vi i takt med musiken. Kom ihåg motståndet i rörelsen. Dansa i vatten. Kanske gå ner. Och sen otakt i musiken. Olika tempon så man inte är i takt med musiken. Och sen i takt med musiken igen. Det kan vara små rörelser. Stora. Och så testar vi en gång. Inte i takt med musiken. Kanske långsamt. Och sen lite olika tempos. Nu får ni bestämma själva hur ni gör. Så vi groovar lite tillsammans. Så det här var dansuppgift nummer 1. Nu kommer dansuppgift nummer 2. Så nu vill jag att ni ska röra er i slow motion. Så att ni tänker att ni går i ert vardagsrum, köket kanske om det är riktigt stort. Eller där det finns plats. Och sen att ni är i vatten. Att hela kroppen, att ni är en bassäng och försöker röra er. Det kan bara göra en enkel som att gå bara. Och då måste man verkligen ha motstånd i rörelserna. I hela kroppen. Även i huvudet. Och håret. Så det där är en av det som ni ska tänka på. Sen kommer jag ge er 3 snabba rörelser. Vi kallar det elektricitet. Och det är 3 stycken. Den första är victory. Då ni tar upp händerna så här och så knäpper ni. Den här kallar jag victory. Så ni gör pop. Den andra är fixa frillan. Så ni går snabbt och sen fortsätter ni och fixa frillan långsamt. Och sen den andra, det kommer en stor meteor. Och då måste ni väja för den. Och då, den kan ju komma framifrån också. Då blir, så ni verkligen ser den här jättestora Haleys komet. Åh, hjälp! Så det är de 3. Nu ger jag bara lite som ni kan, lite hjälpmedel. Men sen om ni vill göra vicka rumpan istället. Eller sparka fotboll så får ni absolut göra det. Så det här var den här danstesken, eller dansuppgiften. Så då tycker jag att vi testar det med musik. Så då börjar vi med att gå i slow motion.
Tänk att ni är i vatten så det är svårt att röra sig. Det är motstånd i alla rörelser som ni gör. Så då gör vi lite elektricitet. Victory. Fixa frillan. Tänk att ni gör så snabbt som möjligt den här rörelsen. Nu kommer det en komet. V för den. Och sen kan man bestämma, vill man göra kanske komet igen? Eller fixa frillan. Victory. Eller så kan ni välja er egna snabba rörelser. Shaka rumpan. Så går vi tillbaka till slow motion. Sparka fotboll. Och sen gå tillbaka. Det där är lite svårt ibland när det blir sådär. Men det är det som är utmaningen. Att ni verkligen ska hålla denna konstanta slow motion. Så nu testar vi själva. Så får ni bestämma själva om ni vill hänga med mig. Eller om ni vill göra er egna snabba rörelser. Så, nu har vi gjort 2 stycken dansuppgifter. Så nu tänkte jag sätta ihop de här dansuppgifterna. Så jag tänkte att vi börjar först med att vi gör vår personliga groove. Antingen i takt med musiken eller otakt med musiken. Det blir lite konstig dans. Så det blir bra kontrast från er personliga sköna stil till den här upp. Och sen går vi in till dansuppgift nummer 2. Att vi går in i slow motion med de här Victory, frillan, meteoriten eller egna kreativa snabba rörelser som kanske rumpan, jag vet inte, fotboll. Och sen kommer jag släppa er lösa så får ni bestämma själva. Vill ni köra groove med musiken eller inte i takt med musiken? Eller vill jag köra slow motion och massa snabba rörelser? Så då ger jag er egna kreativa tänkande och ni får göra er egna koreograf. Så jag tycker att det blir liksom en stor koreografi som vi ska göra tillsammans, så vi kommer dansa tillsammans. Och ni kommer kunna vara också en koreograf. Så jag tycker att vi testar detta nu. Så nu ska vi faktiskt dansa till musik som är med i stycket. Så det är också lite roligt i den här Remind Me I'm Not Dead. Och kompositören är Mikael Karlsson. Så då börjar vi med första dansuppgiften. Försök hitta rytmen. Motstånd i rörelsen också. Och nu testar vi att dansa inte till musiken. Och försök att hitta er egna stil. Så ni behöver inte helt efterapa mig. Och sen går vi in i slow motion. Och så testar vi de här elektriska snabba rörelserna. Victory. Frillan. Meteoren. Kanske er egna. Fotbollen. Och nu
så släpper jag er lösa. Nu får ni bestämma själv om ni ska göra dansuppgift nummer 1 med groove eller i takt med musiken. Eller 2:an slow motion med snabba rörelser. Så nu dansar vi tillsammans och ni bestämmer själva. Ni behöver inte göra alls vad jag gör. Eller så gör ni som mig. Om ni har lite dålig inspiration. Så, hur kändes det? Kändes det bra? För mig kändes det jättebra. Det var jättekul att ni ville vara tillsammans här med mig. Så jag hoppas att vi ses snart i någon föreställning. Ta hand om er. Puss och kram från mig. Hej då!